Andreas med in charge. Så vi ska väl se till att göra hans liv lite jobbigt. Och främst så ska vi bygga världens bästa musikspelare. Och den ska fan inte buffla. Nej. Kan vi börja med att bli av med det? Helt rätt, inget jävla lag. Men det fixar ni, eller hur, Andreas? Ja, Fredrik har gjort research. 0,2 sekunder är det magiska numret. Allting under 0,2 sekunder uppfattar gärna som direkt. Mm. Då kör vi! Daniel, längst fram. Nej. Det är koderna som är stjärnorna. Nej. Nej. Ta bilden nu bara. Tack, bra!